Tja! Hej. Eftersom jag har fått 5000 prenumeranter ska jag idag genomgå en extreme manfi makeover. Och jag får hjälp av Hanna att fixa lite sånt och lite sånt och ja, jag vet inte riktigt. Du kommer bli vacker manfi. Först och främst tack så mycket för 5000 prenumeranter. Jag är jätteglad för det och annars skulle jag inte ens göra det här. Alltså jag vill egentligen inte ens göra det här. Hej då, Hanna. Så vi tänkte så här att Hanna ska börja fixa mitt hår och sen så ska hon få sminka mig lite. Nej, jag vill inte det här, Hanna. De vill att du gör. Okej, okay, vi kör. Så Hanna, vad hade du tänkt göra för någonting? Backslick. Oh, no. Let's fucking Jag kommer peta dig i ögat. Det får du också. Aj. Aj. Så jag kommer njuta den här. Aj! Är du håren? Nej. Oj, titta mitt hår nu, Hanna. Åh, oh, titta på det här. Nej, jag är rädd. Hanna, jag är rädd. Nej, det är inte. Oh my god. Oh my god. Egentligen vill jag bara blunda och typ somna nu. Mm, oj, nu såg jag till hålet. Jag blir helt kladdig. Jag njuter än så länge, men... Kan du tänka på att jag gör det? Okej, vi kör sån här... Svartskorpf. Hur uttalar man det? Svartskorpf. Och det här luktar gott. Mm. Jag har exakt sån här hemma. Jag kommer ångra det här. Yep. Att jag ens lägger upp det här. Yep. Men vad gör man inte liksom? 5000 vänner. Jag har en känsla av att det hänger ner lite snyggt här. Så här babyhår. Mer. Yeah. Yeah. Ah! Jag kan såhär. inte såhär 5 miljoner. Men nej, nu släpper jag allting, Manfred. Vadå släpper allting? Jag fick en mun. Ja, du kommer. Oh, ja, jag är professionell frisörgrej så vill man se hur det ringer mig. Nu är vi klara med håret och let's do some make-up on my face. Så här kan det se ut när Hanna är i farten. Så nu ska Hanna sminka mig. Den här är ju inte samma hudfärg som nu. Nej. Får vi köra den då? Okej, okej, okay. Jag kommer blunda hela tiden nästan, Hanna. Ja, just det. Men Hanna har så här borsten nu så det kommer kicklas av så mycket. Jag kommer köra den i precis. Jag trodde du började sminka mitt hår. För du bara... Ah, jag fick ont i näsan. Hanna, du ska inte sminka mig snyggt nu. Du ska sminka mig fult. Du behöver inte sminka. Mm, jag känner att det här blir... Kan man få en kommentar på vad du... För jävligt. Nej men alltså det känns... jag känner mig fab just nu. Skoja, jag känner mig inte fab alls. Det är kul för när du rynkar pannan och sen slutar göra det så blir det så här foundation i rynkorna. Får man ha ögonen öppna när man sminkar sig, Hanna? Och det här är inte din färg. Det här är tydligen inte min färg. Who cares? Hur vet man vem som är vilken min färg? Eller så aktar jag också. Ja, för jag vill inte bli sminkad. Tänk om du är allergisk nu. Titta på. Ingen dubbelaka här inte. Varför kör du bara på den sidan? Ska man inte sminka på båda sidorna, Hanna? Men jag har ju gjort det, jag började. Aha! Hanna? Mm. Varför sminkar man sig? Hanna? Var det verkligen en bra idé? Hanna? Mm. Varför? Nej, nu får du väl ge dig. Okej, ska vi ta lite concealer kanske? Concealer, det... Får jag gissa vad det är? Mm. Det ska man ha på... Bakom öronen. Finns det öronsmink? Ja, på Halloween. Okej, okay, sånt där är till... Till... Va? Vad gör du nu? Nej, den ska vara där uppe. Inte här nere. Va? Hallå, du kan... om du först gör den där så kan du inte... Jag bara håller tyst, okej. Okay. Hanna? Hanna? Mm. Jag vill ha cheesecake. Ja, nu ska vi fylla i dina ögon. Hanna. Det kommer bli så. Hanna. Var är min cheesecake? Nu ska du suga in din. Kinn med. Jag kör. Ja, så. Och så sitter du still. Mm. Okej, okay, vi kör lite överdrivet. Mm. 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 För vi gillar överdrivet. Så, det gjorde ont. Du behöver inte... Ska vi köra lite frågor runt igen? Ja. Vi har ju verkligen massa frågor. Från vad då? Hej, jag vill. Ska få lite färg på kindbenen, Manfred. Jag gör så. Eller le. Och jävlar, inte så mycket. Så halvt. Det blir ju påskkärring. Du måste gå ut så här sen. Ja, jag måste gå ut så här som jag kan hem sen. Well. Ja. Ja. Jag är jättefin nu, Hanna.
Du ska fylla i dina ögonbryn och du har ju lite ljusare ögonbryn än vad jag har. Jag tänkte bara tweeta att folk kan ställa frågor medan jag har blivit sminkad. Dina ögonbryn. Jag fyller i med dem för dig. I want you. Ska jag fylla i med dem för dig? Jag vet inte vad det är jag ska fylla i för någonting. Till en ögonbryn. Ja! Okej, jag har fått lite frågor här. Matilda frågar, gorillor eller apor? Kan du vara still med din ögonbryn? Alltså, är inte apor en sorts gorilla? Jo. Nej, gorilla är en sorts apa. Jag menar det, oj. Apor. För att då räknas ju både gorillan och alla andra apor där i. Nej men, mamma! Hur blev det nu? Ja. Favoritfärg. Någon sorts grön färg. Alltså typ den som är min omslagsbild på YouTube. Den tycker jag är väldigt fin. Och sen typ... Ska jag göra unibrow? Gör det. Unibrow. Nej. Jo. Vem skulle du verkligen vilja intervjua i en podd om du får välja vem som helst? Harry Styles. Nej. Shane Dawson. Tänk att intervjua Shane Dawson i en podcast. Oh, Tyler Oakley. Åh, Tyler Oakley. Vad sa jag? Taylor. Taylor Oakley. Nej, men Tyler Oakley vore ashäftigt också. Nu ska vi göra det roligt. Let's get some color. Let's get some color. I'm a fade, I'm a fade, I'm a color, I'm a... Jag vet inte ens hur mycket color jag har on my face just nu. Vi tar på lite mer color on your face. Det var alltså Ida som frågade den där ännu poddfrågan. Ida. Gustavsson. Ska du ha såhär beauty spot sen? Vet du vad det är? Mm, det är sån här typ fricka. Mm. Men det ska jag inte ha, tack. Jag kan inte spela in jättemycket till olika. Anna, varför fick jag ens med på det här? Vart i Sverige bor du? Jag bor i Värmland. Värmland! Alltså snart tar jag en panna från dig och gör typ världens... Klymmer du det här så att det blir jättefult istället. För nu känns det som att du bara försöker göra mig... Påskkärring. Vi tar lite grönt också. Grönt är fint och blåa. Blunda. Okej, vi kan köra hela vägen upp till ögonbrynet. Typ. I feel the cuteness right now. Okej, slappna av nu. Om att jag kommer klippa ögonen. Det var nu jag kör med allt här. Yeah. Nu kör vi andra. Ska vi få dem här liken också? Åh, eller så kör vi bara den. Det blir mycket roligare. Men kör vi kör, nej. Jo, vi kör, nej, en annan variant på andra. Okej. Okay. Där tappade jag min mobil. Så, nu är det klart. Mascara. Nej, vänta, titta inte. Eller det är typ det enda sminket jag har haft på mig, tror jag. Oj. Alltså, det kommer bli så tråkigt att titta på. Är du redo för det här? Nej, det är jag inte. Jag tänker inte ens gå med på det där, den där färgen. Nej, vi är klara nu. Har du gått med på det för att köra? Okej, nu kör vi. Vad ska jag göra för någonting? Mina tänder slår ihop. Jag luktar jättegott här. Ja, hur det ska gå. Du kan titta, vet du. Oh my god. Det är inte alls stelt. Nu fick jag på mig fäderna. Nu är vi klara. Nu är vi klara. Vänta, det är jättelite kvar. Det är jättelite kvar. Klar! Tada! Nej, tada! Jag är jättenöjd. Och jag vill tacka Hanna. Så mycket. Tack igen för 5000 prenumeranter. I did this for you guys. Om ni tyckte att det här blev snyggt så kan ni följa Hanna på Instagram. Hon heter Hanna Olofsson. Sådär. Och ni kan följa mig. Det finns länkar nere i beskrivningen. Vi ses snart igen. Hej då. Tack för att du tittade på den här videon. Om du tyckte det var bra, tryck gärna på tumme upp.
och prenumerera om ni inte redan gör det. Länkar till mina sociala medier och till min podcast och till min sidokanal finns nere i beskrivningen, så checka gärna in där. Vi ses i nästa video. Ha det fint så länge. Hejdå.